Vad tror du kommer ske nu med talmansrundorna? Ja, det blir nog flera rundor skulle jag tro. De kan nog inte bestämma sig i första omgången. Vet ej. Ja, det är en bra fråga. Det ska bli intressant att se vem som får. Ja, det är ju svårt att säga. Jättesvårt. Vad hoppas du på? Åka båt. Att det blir byte i alla fall. Ja, antingen så blir det väl Stefan Löfven. Och det enda som gäller är väl att Vänsterpartiet och Centerpartiet kan komma överens. Då kan han säkert bli statsminister igen. Så det blir svårt att bilda en ny regering nu när Stefan Löfven har avgått. Ja, det går nog efter ett tag. Vill du se Stefan Löfven som statsminister igen eller vill du ha någon annan? Jag tror vi har Stefan Löfven. Kristersson hade passat bättre. Det tror jag. Det vet jag nog inte riktigt, men jag tycker nog att alla partierna ska jobba ihop. Åka båt. Även att SD kommer in och kan jobba ihop. Ska jag åka en båt? Nej, det kanske lika bra med någon annan. Har du något önskemål? Ja, det skulle väl vara Moderaten i så fall. Tycker han har varit bra vid den här tiden vid makten? Ja. Vad har han åstadkommit? Det vet jag inte. Det kommer bli spännande att följa. Hoppas de löser det denna gången. Så det inte blir någon cirkus som det brukar bli. Åka båt. Att det blir en stor förändring. En stor förändring? Ja. Ska jag åka en båt? Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.